Sätt en gran helt i plast som aldrig sett röken och stara och trast. Ni slipper ut i skogen. Muggar har ju ändå fullt upp. Man tuggar kläden i bubblor och rosa pimp. Liggar till hårdrock eller till synt. Låt oss presentera våra platta gäster. Lada trots stela Erigoes gäster. Med finka och veganskt substitut. Tarn Allens och Dockan Sagas. Och mineralhuset och Hemlina Tår är sjud i julen i alla vår år. Tisslas och tasslas i barnens rum. Hon aldrig försöker rimma på grön. Dockan knyter och rullar snören. Hon har spenderat alla sina öron. För NK Göteborg har just haft premiär. Och dockan åkte på ett visst tag. Yeah. Yeah. Vad står det här? Vad är det som flimrar och låter så glatt? Jo, det är tvn innan den blev platt. När den var sällsynt. Den fick titta i spanade in genom grannens gardintyg. Men dockan med huvudet som en potatis säger kom in i stugan att titta i är gratis. Oj. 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 Vissa tavlas spritsar till sig i bakar. Det är miniatyr. Det är året då stan fick en nyhetsfäll. En egen sagovärld. Vad säger doktorn? Kanske snälla han aldrig fick ut några modeller. Ja. Det var en gång för länge sedan. Långt innan tv-smartfonen. Då började historien om ett varuhus. Där stil och smak som dagens ljus. Mallen och doktorn kan allt om saken. Så följ med om du inte fryser om vaken.
Nah.